Hur lång kan en vecka vara? Tråkig igen 5-6 dagar. Men när fredag går på är äntligen dags för idag. Din taco är klar och att mamma har fullt på sin bar. Och lägg på ett kol, nu är det dags för idag. Vi har vårt Big Band, de är väl en 15 eller 16 barn. Eller 17 eller 18. Spelar ingen roll för de är helt beautiful. TV4 har slått på stort. Ja, orkestern är smidd och smord. Så ställer